Reglerna idag, Jonkan, är ruggigt simpla. Jaha. Ja, jo. Vi kommer kliva in här i den fina draften på FIFA 22. Och den som bygger bäst draften får plocka ut 12 000 FIFA-points live i videon. Öppna packs för alla 12 000. Medan den andra spelaren sitter och är ruggigt ledsen. Allt gråter och hoppas på att man inte får någonting. Ungefär så. Okej, okay. Ja, jag gillar det. Jag kommer vinna, så det är okej. Okay. Ja, du är kaxig. Högst rating i alla fall. Så jag tänker, om vi landar på samma rating, då tar vi väl högst ratade spelaren i laget avgör sig. Innan jag väljer min formationer så tänker jag att folk lär ju tumma upp den här videon. Annars så gör de ju bort sig totalt. Det fixar ni. In och kolla GG-frollen på TikTok också. Det blir... Okej. Okay. Åker vi, Johan? Formationer nu alltså. Oh! Vi sa det nyss, vi har inte spelat så mycket draft på sistone. Nej. Men här flyger man ändå med lite heroes direkt, va? Okej. Här kör vi den här då. Ja, men vi har en ikon. Ikon? Ronaldinho mid. Oj. Jag visste inte att de fanns. Men då är ikoner inne i draft, alltså. Det var mer än vad jag visste också, typ. Ronaldo de Assis, alltså, Moreira. När börjar man jobba? Nej, men när börjar man jobba rating? När börjar man jobba kemin? För kemin kanske inte är... Nej, den är tuff. Ja, vi kör Pulisic där då. Snygg kille. Okej, det får bli så där. Kom igen nu. Aj. Amen. Amen, Johan. Ronaldinho gör mycket för mig alltså. Den är bra. Ja, bra, det är helt sjukt också. Bra att du får honom ju. Jättedåligt för någon annan. Det där är dock dund. Jag måste nästan ta, Johan. Det finns. Kom igen, jag måste få någonting bra. Det här är inte bra alltså. Det här är inte ljust. Jag har ingen bra start alltså. Verkligen inte. Alltså så här. Men den jag bara salla inform. Titta. Jaså. Den ramen har man ju viss. Är du nere på... Nej, du kör laguppställningen fortfarande, hoppas jag. Ja, gud igen. Kom igen, Trent. Han ger ju grön. Vänta. Reece James inform. Då måste man göra så. Burk också, det där är inget bra. Burk. Ja, men jag verkar få upp min kemi ändå, det känns bra. Du gör det, okej. Ja, typ bara Premier League-spelare, så det är bra. Ja, jag chansar här. Kom igen nu då. Det där skete sig, Johan, det är över. Burn fick jag, det blir inget. Det är över innan det har börjat. Van der Sar är min ikon. Ja, kul. Okej, ja. Jag fick Oscar Wendt här. Jaså? Men han använder vi inte, utan det blir Jonny istället. Jonny bra. Lägg av. Okej. Okay. Min sista i startelvan då, det är målvakten. 86 rated, men inte Premier League. Jag kanske ramlar på den. Faller på den. Jag vet inte vad jag ska göra här. Jag har också sista i startelvan just nu, så vi rullar ungefär. Jag vet inte så här, vad är bra rating också? Det vet jag inte. Jag vet inte. Jag fick Haaland. Det är en bra rating ju. Ja, han ska in. Han är rating, men... där. Det blir... Nej, jag vet inte heller, och jag är lite frustrerad över att jag inte har full kemi efter startelvan, så kan jag ju säga. Ja, men jag har inte heller det. Jag har inte heller full kemi. Okej. Det kommer också vänt för mig, men jag lär offra honom också. Men frågan är, det är ju grön länk där, men det är inte grön sen. Den där alltså löser dock en del. Jag har så osexiga kort i mitt lag. Alltså, i startelvan. Vad gör de där? Jag har 5 stycken non-rares. Vad gör de där? Bort med dem bara. Se där, ja. Bra. Ta honom. Absolut. Jag lär köra på alla. Spela där, tänker jag. Smack. Det är jobbigt att jag vill också bygga Premier League, Jonk, men har ingen mittback från Premier League. Nej, det är jobbigt. Det är jobbigt. Det är jag verkligen tar min sista på reserven nu då. Navas 87, det är bra rating. Ja, det är det verkligen. Det hjälper inte kemin överhuvudtaget, men vi tar den för ratingen. Ja, den där är i och för sig rätt bra faktiskt. Fast den där är också bra. Ja, men jag måste nästan, för det här kirrar ju ut otroligt mycket. En till ikon. En till ikon. En till. Henry, baby. Men du, lägg av. Det är ju över där. Här sitter jag liksom på en Kimmich 89-ratad. Ja, han lär jag ju ditt. Jag måste ta Kyle Walker här. Alltså? Jag tror det. Jag måste göra mig av med mina mittbackar och mittfältare. Alltså, de är lågt ratade alltså. Kom igen då, den här är bra. Kom igen. Son är 90-rated. Alltså, vad... i form. Ja. Det är bara att langa över pointsen redan nu. Nej, jag måste ha kemin också. Kemin. Okej, den sitter kanske en målvakt från Premier League måste jag ha. Då är det nog klart. Här har vi 86-rated Barella eller Milinkovic-Savic. Titta. Jag har verkligen byggt en dålig draft. Är det så? Jag tror det. Och en till ikon! Cafu mid! Ruben Dias är nog bäst. Då behåller vi kemin, han är fortfarande rated. Men Cafu är Cafu, så jag kommer ta honom alltså.
Jag kommer ta kaffe. Det kanske, det blir... vänta, gjorde jag bort mig totalt där. Han ska in där blank. Jag tror jag gjorde bort mig totalt och inte tog den. Nej, gjorde du bort dig? Ja, men det är över redan, jag ser ju det. En Premier League då, kom igen. Mittback kanske, spelet. Ja, kanske. Kom igen då. Jag kör min sista utespelare. Idioti. Hjälper mig ingenting. Idioti. Det går inte att få bättre kemi. Jag måste ha målvakt. Jag måste ha målvakt från Premier League. Sista nu. Ja, där löser vi den. Ederson 89. Så ja. Mm. Och det, på dig så låter det som att jag har vunnit. Men jag vet inte, fortfarande inte. Alltså blev det inte ens bättre. Hur kan de inte höjas plus en? Det, det är tungt för dig. Det låter som att det är tungt. Ja, men det är... Ja, jag tror inte ens du behöver förbättra den där så mycket. Alltså. Nej, jag kommer kunna lösa detta med trä. Ja, där hade vi mer kemi. Ja, kul. Så. Nice. Ja, men där. Ja, men då så. Nice, där nice, har vi... Nice, nice, nice. 100 i kemi. Ja, redan där så har du ju mig, så är det ju. Ja, det är så. Ja, ja. Nu tog jag ju tränare och då hittade jag en Premier League-tränare. Men jag landar då med fullt Premier League-lag och Premier League-tränare på 95 i kemi. Uff, tungt. Tungt. vad har du för rating då? 84. Jag har 86. Alltså, vad är det för draft du bygger? Ja, Henri, Salah 91, Ronaldinho, Cafu. Nej, jag Åland. Är mållös. Det här är liksom... Men alltså, utöver de där spelarna, det är ju väldigt... I min startelva då har jag fortfarande 4 non-rares. Ja. Det är Jeremina, det är Huge och det är Burn liksom. Vilka fan är de? På bänken är fantastisk, men de kommer inte in i startelva. Nej, men det är bara att gratulera. Det är bara att gratulera. Det är, i denna utmaning så vinner du. Alltså antagligen tittarna skriker av glädje, säkert för de vill se mig misslyckas. Jag så tänkte att din RTG ska bli förstörd. Ja. Det blev det inte. Jag tvingas vara kvar i en. Jag har ju sagt det. Klausulen för min RTG är att när vi spelar in videos och gör typ liksom wagers och sånt där, om man vinner saker, då får man öppna för det. Då måste man vinna också. Ja, antagligen. 12 000 points. Mm. Jag gick plus den här gången. Mm. Gött. Kul. Nej, vi skruppnar dem nu alltså. Vi sitter torsdag morgon här. Ja. Och det enda vi har är 6 stycken 45k-packs. Ja. 82 plus är vi garanterade. Så för det här packet är dedikerat till dig. Ja. Den här får du. Den här får jag alltså. Och, den här är till och mig. Det är alltså... PS4-versionen slår PS5-versionen alltså. Jaså? Och din board. Ja, men det är England. Walker. Ja, åt Kyle Walker. Nej, men vad är det? Sitter man och drömmer? Eller det gör jag ju inte i och för sig. I och med att jag inte vill att du ska ha något. Samtidigt så kan jag väl unna dig någonting bra kanske. Paket nummer 2 då. Ja. Kom igen. Adidas app. Board igen bara. Belgien. Mertens. Snygg kille. Absolut jack shit. Tredje paket. Okej. Okay. Bank. Mm-hmm. Jaha. Det är ju säkert svinbra. Det är ju nu det, nej. Spanien. Fortfarande ingen walkout alltså. Nej. Så här brukar det se ut om man öppnar packs. Bara så att ni vet, så köp inte FIFA Points. Nej, det får bara oss. Ni måste ju förstå att det kostar 1000 spänn det Jonkan sitter och gör just nu liksom. Man får inte ens en walkout. Alltså det är Ronaldo! Walkout. Där ja. Spanien 86-87, kom igen. Ja, 86 ja. Vi har öppnat mycket nu ändå tycker jag. Det är mycket FIFA Points. Mycket sista. Mycket points ryker. Och det är... En board. Det är Savage. Han. Det är så här man öppnar packs. Man lutar sig tillbaka. Jaså. Man trycker på kolla in. Och så har vi 7-5k-packs. Och nu åker vi. Jaha. Får du någonting, Jonk. Det känner jag på. Den kommer nu. Det här är The Pack of Dreams. Ja. Ikon. Eller? Det är dags. Är det så? Nej. Ja, men kolla flash nu. Jag släpper till med kontrollen. Ahe. Coinsen. Åh, oh, walkout! Nej, men... Inte samma igen, men det här då? Ja, men vad är det här, Ruben Dias? Det här är ändå otroligt bra i 25k-pack, så det tar vi. Och så är det kittet också. Nej, men... Är det kostar snyggt? Kostar 10k det där kittet. Okej. Okay. Du öppnar nu. Nu ska jag öppna. Den var min. Det var min, nu. Där har vi. Nähä. Nu då? Kom igen då, flyg nu. Och så säger du, där har vi den. Så gör jag inte ens någonting. Det var ditt pack. Vad är det med tillbaka, Johan? Spanska spelare, vad händer? Nej, nu skiter vi det här. Men vi har en idé och det är att Jonk streamar imorgon fredag kväll. Och då kan han få spara de här pointsen till det här. Alltså så här, den här videon är inspelad redan på torsdag trots att den kommer upp på en söndag. Så det är därför. Så ja. Om du får något sköj så kommer jag klippa in det nu. Och får du inget sköj så tack för att ni har kollat och ha det bra. Jag kommer packa Neymar. Nej, Mbappé. Vi flyger. Vi åker i nästa video och ha det gott. Hej. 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 Hej då.